hej kompisar, det är dags för att gå på äventyr igen. Som ni kanske hör är jag fortfarande lite hes. Jag var jättesjuk och det börjar bli bättre med min hals. Inte okej. Men jag tänker att vi försöker ändå. För att jag känner att jag vill komma vidare med Bo. För att jag vill ju låsa upp. Jag vill reparera galoppbanan. Och jag har slutfört 2 av 3 uppdrag som man måste slutföra för att få tillgång till uppdraget. Och jag har läst det här så många gånger nu. Det vi ska ha gjort är att ha levererat en havskarta från borgmästare Klaus till kapten Brus, sjöman i Gyllenåsarnas dal. Träffa Ranja Varanger, jag vet inte hur man uttalar, i Firgrove för första gången. Det har vi gjort. Samt ta en bulldozer till tävlingsbanan för att dra ett hästsläp. Och det har vi gjort väldigt nyligen. Så det är det här uppdraget här i gård. Och jag vet inte riktigt hur jag ska få tillgång till just det uppdraget. Alltså jag har kollat och så här, men jag vet inte. Alltså nu blev jag precis... Jag tror att jag blev beundrad. Jag måste kolla. Det var igår det skedde. Jag tror att det var igår. Så jag var jättesjuk så dagarna liksom så här flutit ihop lite. Det var mest där Gyllenbladet beundrad. Och det skedde i... Ja, nyligen. Jag tänkte då kanske jag fick ett uppdrag eller någonting nu. Om det var det handlar om. För att jag vet liksom inte vad jag behöver göra för att få tillgång till det här uppdraget. Det jag vet är att jag måste göra uppdraget. Men jag vet inte när jag får det eller hur jag gör för att få det. Nu ska vi se. Ja... Här är ju borgmästare Klaus. Jag såg att... Han har inget uppdrag till oss. Jag såg däremot att... Alltså nu ska ni få se uppdragen här. När jag hade gjort... med de dagliga så att jag blev beundrad. Där är... Det här är bort vid Gyllenbladstallet. Och sen... Nej, jag tror inte det där. Efter en natt smuggling. Jag tänker att det kanske är det. Det kan ha någonting med det att göra. För jag tror inte att jag hade det tillgängligt innan. Så jag tänker att vi kollar. Och jag tror att det är den grottan där borta. Jag minns inte. smuggelgrottan. Är det den grottan? De hade ju 2. Alltså vi... Ja, nej. Vi kollar. fortfarande lite så här. Alltså... Men jag vet inte, det känns som alltid så när man har varit sjuk. Det är lite som när man har varit ledig länge eller någonting. Och sen inte riktigt, jag vet inte, det känns inte som att allt är på allvar riktigt till 100%. Förstår ni vad jag menar då? Hur som helst, jo men där borta är ett gult prostecken, så då borde det vara utropstecken. Jag vet inte varför det var ett så svårt ord att säga. Vi börjar här, vi behöver ju ändå göra det här uppdraget, alltså förr eller senare, så att jag... Vänta, att vi bara fortsätter här vid. Hör ni konstiga pauser så är det jag som måste mjuta micken för hosta. För att den här hostan vill inte släppa. Okej, Rob säger... Mage kurrar, Rob hungrig, måste äta kaka. Bob utanför i båt. Var är kaka? Okej. Just det, jag kanske inte sa något om det när jag började videon. Jag bytte lite stil på Bow igen. Eller alltså, jag bytte outfit och sådär. Men det här kändes mer som Bow än det här... dressyriga. Rocky har blivit level 12 också. För er som inte har sett när jag köpte Rocky så gjorde jag det i en video som inte, den innehöll liksom inga uppdrag eller så, utan jag det var Bows sista dag på Ryttarfestivalen innan den försvann. Så här, då passade jag på att köpa Rocky. Men jag behövde göra lite tävlingar och så för att komma upp i rykte vid Gyllenbladstallet, så att alltså, Rocky är redan level 12, men hur som helst, vi fortsätter. Förgrimmade saltkrabbor. Bow, hej där, bra att du kom. Rob bara sprang iväg och glömde förtöja båten så jag kan inte komma i land. Nej. Här, ta emot dampen. Bra fångat. Bind fast den kring stubben där, Bow, så båten inte åker iväg. Skynda på, jag har varit ute och smugglat hela natten så jag är vrålhungrig. Jag måste komma i land så Bob inte hinner äta upp hela skafferiet utan att jag har fått något i magen. Okej. Ja, det var... Oj, okej. Åh, nej. Han ser så ledsen ut. Suck. Stackaren, han är så uppgiven. Det var ju typiskt. Det är inte ditt fel, Bow. Det här
Det är det här förgrymmade träbenet som jag aldrig lär mig balansera på. Men alltså, stackaren. Bo, hjälper du mig upp? Bra, sträck ut handen bara så. Vänta, strömmen tar mig. Jag kan inte simma mot den med mitt förgrymmade träben. Hjälp! Jag driver ut i havs. Rob, hjälp mig. Åh, nej. Och där åker han. Hej då! Stackar. Alltså, jag tycker synd om honom på riktigt. Alltså, Rob är ju så väldigt hjälpsam. Oj, vi sprang rakt in i väggen. Det var inte meningen. Mums, mums. God, god kaka. Rob gillar kaka. Var är Bob? Bob i vattnet. Flöt iväg som en liten kork. Rob inte äta kaka nu, dumma kaka. Rob hittar Bob. Var hittar Bob? Du letar labyrintkust, jag letar här. Okej. Vad ska du leta här för? Det är inte ens något... Ja, ja. Vi såg ju liksom åt vilket håll han flöt, men... jag antar att det kanske är lite strömt. Alltså, jag är fortfarande så här... lite förvirrad över labyrintkusten sen de gjorde om det. Och det var, alltså, det var ett bra tag sen. Men jag känner att jag hittar inte så här riktigt till 100%. Och sen är jag kanske inte här och springer så himla mycket nu. Åh, min hals. Den är inte nöjd. Åh, det var en stjärna här. Vi tar stjärnan bara för att det... Alltså, jag saknar det gamla ljudet när man tog stjärnor. Nej, där var han. Sådär. Jag hade tänkt att jag skulle vänta med att spela in en video tills min hals var helt bra. Men alltså, nu har det liksom gått över en vecka. Och jag känner att det blir liksom inte riktigt bättre. Och jag har inte ont i halsen eller så. Det är bara att den är ansträngd och typ... Det kittlar i den. Jag vet inte. Och sen så låter jag ju som... Ja, ni hör ju. Så det är typ det här eller inga videor alls på... Jag vet inte hur länge. Så att, ja. Hur som helst. Strömmen höll på att föra mig ut i havs, men jag lyckades simma hit med mina sista krafter. Nu är jag helt slut. Tack, låt mig bara ta din hand. Vad skönt det ska bli att komma upp på land igen. Jag ska sätta mig vid brasan i smugglargrottan och bara värma mig och dricka te i min vecka minst. Hoppas Rob inte hunnit äta upp alla kakorna. Hehe. Haha, sluta kittlas, Bo. Vadå inte du? Hjälp, haj. Det är en haj, Bo. Hjälp, den biter mig i träbenet. Åh nej, den drar iväg mig till havs. Rädda mig. Men alltså, stackar. Åh nej. Alltså, det är ju ingen liten haj direkt. Ja, ja, vi... och så ser man hur den är där borta. Vi rider väl ditåt, antar jag. Jag för mig inte vad det man skulle göra nu. Jo, jag tror det. Känns som det var evigheter sedan jag gjorde det här uppdraget senast på något konto. Jag undrar ju vad Rob gör i allt det här. Det känns inte som att han är så hjälpsam. Alltså, den där hajen är sjukt stor. Och den simmar rakt genom bryggan. Alltså, kolla på den. Får min häst stå på bryggan? Får vi stå på bryggan lite? Nej, det fick vi inte. Okej, vi blev tillbaka. Kan vi stå här då, så vi når honom? Hjälp, kan ingen rädda mig från hajen? Alltså, jag gillar att de bara står med ryggen mot och bara, nej, nej, nej. Alltså, det är inte så att det är helt folktomt här. Hjälp mig, Bo. Hajen har snart fattat att det bara är benet som är av trä, Bo. Här, fånga, Bo. Dunka till hajen på nosen med träbenet. Använd det som en klubba. Det värsta hajar vet är när någon slår dem på näsan. Nu kommer han igen. Rädda mig. Okej. Okay. Vänta att vi får hoppa av. Oj. Hur står du egentligen? Men kan jag få gå här då? Jag har en haj och dunka på nosen. Måste jag? Oj, träben. Utmärkt till att skrämma iväg hajar med. Kan jag? Alltså, jag tycker samtidigt lite, det är lite synd om hajen. Han kanske bara vill hälsa. Eller hon, jag vet ju inte. Åh. Hej då, hajis.
Du klarade det, Bo. Hajen simmar tillbaka ut i havet med en röd nos. Jag kan knappt vänta på att få vara tillbaka på torra land igen. Och vad skönt det ska bli att komma upp på land. Äntligen, vänta. Hör du, Bo? Det låter som en liten bil eller något. Det finns väl inga bilar här i Gyllenåsarnas dal. Det har inte jag tänkt på innan, men det gör det ju faktiskt inte. Åh nej, inte igen. Oj då. Ja. Jag fattar fortfarande, hur kom, alltså det är liksom, det är bryggor överallt, hur kom den här, ja, största väl logiken. Vi skulle prata med kapten Bruce i alla fall. Nej men, jag försöker inte gå upp, jag försöker lämna bryggan, så. Nu går det bättre, okej. Okay. Jag tror det var kapten Bruce vi skulle prata med. Det ser ut som att det är på Karstan. Jag hoppas det i alla fall, annars springer jag åt fel håll just nu. Och var är Rob i allt det här? Varför hjälper han inte till? Den oduglingen. Och ni då som bara stått här och tittat på när en man höll på att bli uppäten av en haj? Ja. Alltså den gamla musiken, den är så mysig. Smugglare, va? Det är det värsta jag vet. Smugglaren Bob. Jo, jag försökte lyfta med mitt skepp nyss, men jag fick... Men jag fick han på andra... Hon, va? Jag daskade till han med båt... Okej, han kanske ska prata så. Jag daskade till han med båtsaken tills han släppte taget. Hjälp, hjälp, ropar han. Han trodde jag skulle gå på det. Jag vet hur sådana där fripassagerare ska tas. Han ville ha hjälp. Det tror jag på när räkor får vingar. Håll dig borta från sådana där ruttna sjögurkor, Bo. Ja, ja. Om du nu måste veta så simmar han iväg mot Gyllenbladstallets ö. Du får leta på stränderna där efter den gamla slämmiga valrossen. Oh. Vilka förolämpningar. Alltså jag tycker så synd om Bob. Jag tycker det är dags för honom att få komma upp på torra land nu. Längs med stranden. Så här borta då inte. Eller? Jo. Vi var faktiskt på väg åt rätt håll. Det här kanske inte alls leder till uppdraget, men jag vet liksom inte var jag ska, alltså vilken ände jag ska börja för att få uppdraget. Jag vet ju exakt vilket uppdrag det är jag ska göra, men det är det att jag vet liksom inte vilka uppdrag jag ska göra för att få just det uppdraget. Det är det som är problemet. För allt jag vill är att göra i ordning galoppbanan liksom. Jag kan ju inte ens göra baronessans championat nu. Okej, okay, så. Ja, det är dags att komma nu. Åh, underbart. Härligt, äntligen. Här står jag med en fot och ett träben på torra land igen. Tack, Bao. Och du är här också, Rob. Det är bäst för dig att du inte ätit upp alla kakorna. Det enda jag vill nu är att dricka te och äta kaka. Bob, Rob glad. Rob jätteglad. Rob, din dumstrut. Hade det inte varit för Bao hade jag blivit uppäten av hajen. Men ja, jag förlåter dig. Låt inte magen styra över dig i framtiden bara. Nu går vi tillbaka till vår smugglargrotta och spelar spel, dricker te och äter kaka. Ingen mer äventyr för mig. Jag undrar vad de spelar för spel. Om de spelar typ så här, om de sitter och spelar Yatzy eller om de spelar Monopol eller Fia med knuff. Bob, Bob, Bob eller Bob. Rob glad. Bob får kaka. Måste krama Bob. Kram. Aj, krabba. Krabba bita tå. Aj. Åh nej. Alltså. Så fortsätt efter en mindre hostattack. Snyft, varför händer det här just mig? Alltså jag tycker på riktigt synd om dem nu. Det här är verkligen inte min dag. Suck, vad ska hända den här gången då? Kom igen havskräll, ge mig det värsta du har. Inga hajar, inga bläckfiskar, inga malströmmar. Jaha, en vanlig gammal undervattensström som för mig bort igen. Det kunde ha varit värre, Bo. Det här känns ju nästan som semester. Vi ses väl igen när du har tid att rädda mig en gång till. Ah, ja, okej. Okay. Och så bara flyter han iväg. Alltså, stackaren. Ah, ja. Alltså, Rob, din kompis har precis ramlat i vattnet igen. Bob borta, inte bra. Jag vet inte, kanske hans affärspartner eller hans livskamrat, jag vet inte. Åh nej, vi fick en klocka. Ja. Ska vi... Jag vet inte var han tog vägen. Kanske jag hittade honom längs stranden. För jag tänkte faktiskt inte sova över. Vi vet ju inte om det här uppdraget leder till
Men det uppdraget som vi behöver göra. Men jag tänkte att vi, jag vet att vi har ett uppdrag med Karin i alla fall, tror jag det var. Så jag tänker vi fortsätter väl där och bara fortsätter veta av uppdragen lite här i gård. För att, alltså jag tror att det är uppdragen i gård jag behöver göra, just eftersom det handlar om två NPC:er som är i Gyllenåsarnas dal. Då känns det orimligt att det skulle vara något typ i, ja men jag vet inte, i Moorland som jag behöver göra. Så vi pratar med Karin. Hon ska ha två uppdrag till oss, tror jag. Nej, vi har fler. Okej, vi börjar här bara. Hon var längs stranden. Nu har någon tävlande tappat alla sina hästskor under tävlingen. Kan du tänka dig tappa alla fyra hästskor i en och samma tävling? Jag ska nog ta ett snack med deras hovslagare. För någon riktig smed är det inte. Va? Någon riktig smed är det då inte som har gjort det där inte? Du vet hur ridbanan går. Kan inte du ta ett varv runt ön och se om du hittar några borttappade hästskor i sanden? De andra är inne och letar i skogen. Okej. Okay. Vi börjar väl här borta då, antar jag. Okej, okay, vi hittade hästskor. Alltså, det är inte jättebra reklam för hovslagaren om hästen tappar alla fyra skorna samtidigt. Alltså fine om alla skorna är utslöjda. Alltså, och hästen verkligen behöver skosa om. Men... Nej. Tappa alla fyra skorna samtidigt. Det är... Där var en hästsko. Måste vara en riktigt stor häst. Alltså kolla. Kolla Rockys småvar jämfört med de här. Så. Två av fyra. Gick ändå ganska lätt. Jag har ingen aning om ifall det här uppdraget tar oss i rätt riktning. Men jag känner att det är lite som det andra. Vi behöver ändå göra det. För jag har så många uppdrag. Alltså så många uppdrag som bara ligger och väntar på att göras. För det är det. Alltså det går jättefort att levela upp. Men om jag ska sitta och alltså göra videor. Och det är det jag tänkt med det här. Alltså jag vill ju liksom göra videor av uppdragen. Då går det ju inte att bara swisha igenom någon som jag skulle gjort. Annars kanske, alltså jag hade nog läst dem. Men det tar ju längre tid om man ska läsa. Ja, men högt och alltså så. Men det är så mycket uppdrag. Okej, de var ändå lätta att hitta. Då går vi tillbaka till Karin med dem. Jag undrar om vi någonsin kommer få det där uppdraget. Det var inte så lätt att hitta dem i sanden. Men det gick ju bra till slut, som tur var. Sjöhäst. Hej Bo, ser du den fina hästen där borta? Den ska transporteras till Herman i Jorvikstallet. Jag skulle behöva din hjälp med det. Kapten Bruce brukar åka förbi där under sina sjöresor och han har lovat att lämna hästen till Herman. Men först måste vi få den till hans skepp. Kapten Bruce står på Långbron, så det är ingen lång sträcka precis. Håll dig nära hästen och visa vägen så ska det gå utan problem. Hästen du ska ta med dig står vid trädet där borta vid muren mittemot stallet. Där kanske då. Jag började fundera på var... Nej, men hästen är ju här, okej. Okay. Jag började fundera på var det finns en mur, men det var väl den kanske då, men... Ja, hästen var ju här. Alltså, det är lite intressant hur de har bytt ut vissa NPC-hästar. Alltså... Och inte andra. För den här är ju en gammal modell. Men det är ändå lite mysigt. Alltså, jag älskar att göra de här gamla uppdragen. För det är så nostalgiskt. Alltså det är alltid jättekul med nya uppdrag och nya spännande grejer och så här. Men det är så mycket nostalgi i det här. Jag minns faktiskt när jag gjorde det här uppdraget för första gången. Och det var ju många år sedan. Men det är så här, men vissa uppdrag bara fastnar lite i hjärtat på något sätt. Och vissa är det liksom bara, vad är det här jag ska göra? Som det här med att leta hästskorna på stranden. Alltså visst, jag visste att det skulle göras, men jag kom liksom inte ihåg om det skulle leda till något annat uppdrag, alltså, eller något sånt. Men det här uppdraget minns jag då. Alltså just att vi skulle gå med hästen. Nu kanske du behöver ett sjökort för att åka med den här hästen, Kapten Bruce. Eller? Hästis, vart ska du? Okej, du är lydig, stannade. Då ska vi se. Ja, här kommer en ryttare med den gamla hästen som ska ta oss med på båten till Jorvikstallet. Om jag bara lyckas ta mig ut i havs så skulle Herman få se sin häst igen. Jaha. Innan jag kan ge mig ut på böljan blå behöver jag hjälp av en stolt ryttare som du.
När vi är klara för avfärd ska du få en fin present till din häst. Mina sjömän verkar ha gjort myteri. De har gömt sig i byn och jag kan inte samla ihop dem som kräken. Något konstigt är det. De brukar vara lojala och trogna små De verkar vara lojala och trogna små mörtar, men nu beter de sig som lömska räksmugglare. Se om du hittar dem och tala om för dem att det är dags att kasta loss. 50 antalet är de och de rumlar runt på och omkring bryggorna här i Fiskebyn. Kom tillbaka och berätta för mig vad som står på sedan. Okej. Här har vi en. Två. Jag tror vi det är runt färdigna som är nästan. Alltså runt tillbaka. Vi gör en volt tillbaka. Där nere har vi en. Varför står du och vinkar för? Tre. Fyra. Och så tar vi. Nu blev det snösväng. Det var en här uppe också. Han får också följa med. Så. Nu ska vi ut till havs. Sådär. Kan du inte bara ropa på dem där? De hade ju lätt hört om du hade ropat på dem. Du fann alla mina fem sjömän och alla säger sig vara redo. Det var bra. Jag visste väl att jag kunde lita på dem. Men jag ska säga till dem att skärpa till sig och inte bete sig som små ludna räksmugglare i fortsättningen. På min skuta har vi flaggan i topp. Nu har vi bara några andra problem kvar att lösa. Jaha. Nu ska vi se. Innan jag lättar ankar och styr min skuta mot Jorvikstallet måste lasten vara ombord. Allt var surrat och klart, men nu ska tydligen borgmästare Klaus, den gamle tångräkan, lasta på något mer. Prata med den gamla silltruten om vad han bestämt... Om vad det är han bestämt ska ha med. Och skynda dig. Vinden är bra och jag vill inte vänta här längre än jag måste. Okej. Okay. Nu pratar vi i alla fall med rätt två personer. Sen om det är rätt uppdrag vi håller på att jobba oss fram till, det har jag ingen aning om. Det får vi se. Jag hoppas ju det, för att det hade varit kul att göra klart galoppbanan. Det känns liksom inte riktigt färdigt när den ser ut sådär. Nu ska vi se. Hej Bo, det stämmer. Jag har en gammal värdefull porslinsservis som gått i arv i generationer i min familj. Den är så bräcklig och ömtålig att jag inte har vågat transportera den till Kapten Brus ännu. Okej. Försiktigt, bara försiktigt. Lådan du håller i innehåller en vacker porslinsservis som gått i arv i min släkt i generationer. Jag använder den aldrig, så min syster ska få den. Och kapten Bruce ska skeppa den till henne, tänkte jag. Jag har inte vågat anförtro den här uppgiften till någon. Det är därför jag inte skickat den till skeppet än. Du är försiktig och en skicklig ryttare, Bo. Jag har sett hur jag ramlat ut först på grejer. Lid försiktigt med lådan till kapten Bruce. Snälla, var superförsiktig. Okej. Okay. Oj, okej. Okay. Vi gör så här. Alltså jag... Den brukar ju bara känna av om man springer fort, inte om man ramlar fort neråt. Nej. Alltså det skulle helt ärligt bara gått att kuta och sen... och sen stanna och stå still så att den där mätaren går ner igen. Jag orkar inte rida jättelångsamt. Jag undrar förresten om de har fixat den buggen som var förut. Jag vet inte ens om det var en bugg eller om det var meningen att det skulle vara så. Jag tror ju inte det. Men ni vet att man ska transportera ägg från Andy till... Och vad heter hon? Hans farmor. Hur som helst. Jag menar Andy vid Fårhagen. Man ska transportera ägg från honom upp till Furcrow. Och jag vet att när de första islandshästarna kom, då kunde du tölta med de där äggen. För det räknades inte som att du red snabbt. Jag började fundera på om de har fixat det eller om det fortfarande går att göra så. Hur som helst, kapten Bruce. Oj, här gick det inte snabbt. Och en bräcklig porslinsservis. Då förstår jag varför du rider långsammare än en barkbåt i motvind. Så där nere i lastutrymmet med en klirrkraschbrak. Åh nej, det var det. Nu är jag nästan redo att kasta loss. Vad är det nu då? Nu saknas bara min styrman. Jag börjar bli otålig och kasta loss. Sist jag såg honom så yrade han omkring uppe vid Fiskebyns fyr. Vad han gjorde där vet det havskatten. Bo, rid din stolta springare dit och säg till honom att skynda sig hit snabbare än vinden innan jag kölhalar honom. Hörde ni att Rocky gnäggade precis när jag kallade honom för stolt springare? Det var lite gulligt. Vadå leka med ditt bett? Ursäkta, du har ju en repgrimma. Ja.
Okej, vi ska hitta styrman och han var uppe vid fyren. Alltså, ups. Jag hoppas att det här uppdraget leder oss åt rätt håll. För det hade varit så kul att göra klart galoppbanan. Jag kommer inte kunna göra uppdraget idag kanske. För att jag vet att det tar ganska lång tid. Och jag vet inte hur länge ni orkar sitta och lyssna på min röst när det låter så här. Men då är vi i alla fall nästan i mål. Då kan vi i alla fall påbörja det. Så jag hoppas verkligen nu. Nu håller vi tummarna att det är... Ja, det är någonting med en kompass och grejer vet jag i alla fall. Hej, aha, kapten Bruce letar förstås efter mig. Jo, du, det har uppstått vissa komplikationer, som man säger. Vi kan inte ge oss av ännu, men jag har inte vågat säga något till kaptenen. Kapten, jag har tappat bort både sjökortet och min kompass. Just det var väl det, va? Nu ska vi se, jag måste kolla. Leverera en havskarta från borgmästare Klaus till kapten Bruce. Nej, det var kanske inte det då. Typiskt. Nu ska vi se, var var jag? Jag har tagit bort både sjökortet och min kompass. Då jag stod uppe i fyren och tog ut riktningen för vår seglats. Jag tror vinden blåste iväg med grejerna, förstår du? Åh nej. Sjökortet som försvann. Jo, du förstår. Vinden slet sjökortet ur handen på mig och blåste ut över havet. Jag vet inte vad jag ska säga. Va? Du tror du kan fråga borgmästaren om man kan undvara ett sjökort? Du vore snällt av dig om du kan göra det. Snälla, jag vill inte bli kölhalad. Okej. Och så ska vi leta efter kompassen. Jo, kompassen låg på sjökortet när vinden tog sjökortet till havs. Så kompassen måste trillat ner från fyrens topp och hamnat här någonstans. Jag har letat överallt här men kan inte hitta den. Vad säger du? Den kanske har fallit ännu längre ner. Åh, jag hoppas den inte gått sönder. Okej, vi går och letar efter kompassen först. För jag antar att den inte ligger där nere på stranden. Jag för mig att den ska göra det. Oh! Det där med försiktig ryttare och så vidare. Nej, men titta, här ligger den ju. Den tar vi. Och så ska vi upp igen och så ska vi prata med borgmästaren också. Nej, varför tänkte jag att det var uppgången var där? Och nu. Nu går det dåligt. Min häst fick liksom så här någon svängbugg så att den svänger och så kan fast jag inte trycker på något. Så. Hej Bo, det är klart jag kan undvara ett sjökort åt dig. Du och kapten Bruce och hans besättning är stadens vänner, så självklart ska jag hjälpa till med det. Okej. Nej, vet du vad Bo, mina sjökort är borta. Vem kan ha tagit dem? De kan ju ha försvunnit i samband med att nyckeln blev stulen. Du tror att du har en idé om vem som tagit dem, säger du? Frågesmugglare, ja, vi måste nog vänta då till nästa dag för att kunna fortsätta med det här. För att de... Jag har ju en klocka där. Eller jag vet inte om jag kan fortsätta ändå. Tack, du är en hjälte och kompassen är nästan hel också. Den måste ha landat mjukt i sanden där nere. Tack ska du ha. Nej, för jag vet inte om vi kan... Alltså... För enligt kartan nu så ska ju de vara här borta. Men eftersom jag håller på med uppdraget så... Är de ju inte där. Alltså, vi har ju, de är ju borta vid stallet. Men jag vet faktiskt inte hur det blir nu. För här, alltså här har jag ju... det gröna utropstecknet. Alltså, jag får väl gå dit. Det kanske är något annat. Eller är det nu det sitter en lapp vid dörren? Nej, det är väl första gången man träffar dem. Eller dörren, öppningen nedre kanske. Riktar på sån dörr. Eller finns det så här dubbla? Ibland så står jag NPC på två ställen. Det kan ju vara så att de laddar in nu när det här uppdraget blev tillgängligt. För det var ju inte tillgängligt innan, för jag fick det precis. Eller, ni fattar, ni såg det ju hända. Men jag vet inte hur det funkar alls. Vi får se. Ja, det var som jag trodde. Det sitter en lapp här. Grottan är tom. Endast en handskriven lapp sitter vid entrén till grottan. Smugglarna har precis kommit tillbaka. Jaha, okej. Nej, de är ju inte här. Det här blev ju inte så bra. De är ju i... Va? Är de i den andra grottan då? För att grejen är att jag har ju fått en klocka liksom. Men vet ni vad? Jag springer upp dit och kollar om de är där vid. Nu är jag nästan framme vid grottan. Men jag tror att det kan väl ha blivit lite konstigt nu eftersom jag gjorde uppdragen... Efter varandra. Det var kanske inte så smart. Men jag visste inte vilka uppdrag som ledde till dem. Okay? Så vi får väl se om vi hittar någon här nu. Om de är här. Och här är ju
Okej, jag har fortfarande, det här är lite konstigt, jag har fortfarande en klocka här för att prata med, alltså dem. I och för sig var det med Rob, och det här är Bob, men ändå, vi får väl se. Nej, men vad har vi här? Bo är tillbaka, hon kan tänka, vad kan hon tänka sig vilja den här gången? Så du letar efter Klaus sjökort? Jo, det stämmer. Vi tog dem när vi snodde stadens nyckel. Men när vi gömde oss längs labyrintkusten och gick igenom våra byten kom en stark vindby och slet med sig sjökorten. Jag har sett att vinden fortfarande har sjökorten i sitt grepp. De blåser omkring titt som tätt när vi är ute och smugglar. De för omkring bland småögarna, småöarna längs labyrintkusten, men de är svårfångade. Vi har inte lyckats hitta dem, men du kanske lyckas med det när du är till häst. Om du lyckas fånga dem kan du ta dem och göra vad du vill med dem. Okej. Okay. Det känns som att jag har ett starkt minne av att när jag tog det här uppdraget, när jag gjorde det här förra gången, alltså inte på Bow utan på ett annat konto, så har jag i alla fall ett minne av att jag sprang från deras andra grotta till labyrintkrusten och inte hela vägen hit och sen tillbaka. Så jag tror att det här blev nog konstigt bara för att jag gjorde det andra uppdraget med smugglarna typ samtidigt eller precis innan. Men det spelar ju ingen roll så länge vi kan göra uppdraget. Så jag var lite rädd att det skulle bli så att vi inte kunde göra uppdraget alls, eftersom jag trodde att de inte skulle vara på plats liksom, att vi skulle behöva vänta. Jag hade ändå fått vänta till dagen efter, men ja. Där har vi ett. Hur ska jag lyckas få tag i de här då? Oj. Det kanske är smidigare att bara stå still och vänta på dem. De ska komma långt ner, eller? Och nu simmar vi också. Okej, vi har fått upp ett. Okej, jag tror att taktiken är att vänta ut dem tills de kommer nära. Okej, två. Men det var ju precis bakom. Så, tre. Okej. Då antar jag, vem ska vi med dem till? Borta med vinden. Jag vet att det finns mer än ett uppdrag i spelet som heter Borta med vinden. Okej, vi ska ge dem till Klaus då så. Men jag vet inte, jag kan liksom inte minnas att vi har något uppdrag där vi ska men fixa med en havskarta. Alltså jag minns bara det här med sjökorten, så att jag är osäker på vad det är för uppdrag ens. För det här mystiska uppdraget som vi behöver göra för att kunna reparera galoppbanan. Så, tack Bo, du har gjort mig en stor tjänst igen. Men visst, självklart ska du få ett sjökort som du kan ge till styrman. Jag är mån om att de kommer iväg så fort som möjligt så min syster får servisen. Varsågod. Styrman, ja. Är han kvar här uppe? Eller var... var han tagit? Nej, han står där. Okej, bra. Sjökort, hur gjorde du, Bo? Nu kan vi hitta rätt på vår siglats. Tack, tack, tack. Yes, titta! Hörrni, nu sker det. Amazing. Det var alltså sjökortet, inte en havskarta. Alltså det är väl typ samma sak, men det var därför jag blev lite så här. Ja, men då så hörni, då vet vi vad vi ska göra nästa gång. Vi ska reparera galoppbanan. Äntligen ändra. Så jag och min hemska röst säger adjö nu. Och sen så fortsätter vi med det här nästa gång. För jag känner att det här uppdraget är ändå något som vi har väntat på så länge. Jag vill ändå ha en... en bättre röst än vad jag har just nu. Så tack så jättemycket för att du följde med på äventyr idag. Och för att du stod ut med min röst under hela den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Hej då!